2015. Hungriga, utsvultna, kaxiga, målmedvetna, övermod 7 dagar i veckan, drömmare, visionärer. 2016. 10 000 timmar, 10 till, framgång, vilja, fuck sömn, fuck alla, de vill ändå inte se oss vinna. 2017. Utsvultna, giriga, självdistans, 0%, självsäkra, aldrig vila, en för alla, alla för en. 2018. Uträknade, utdömda, utskrattade, bortskämda, självutnämnda, vilka gudar, vi får väl se sen, Västerbron min vän. 2019. De har redan pikat, kolla, de kan inte bli större, de har till och med svårt att njuta. Men jag vill bara mer och mer och mer och mer. 2020. This is how crazy Batman's made Gotham. People will die. I'm a man of my word.